And welcome to a little live stream. Today I am continuing on my so-called level 1 critical mode. Well, I'm kind of wrecked. How should I call this? What am I supposed to say? What's called this? Oh my god! Oh god! One sec, I gotta fix this. I have everything on right now. Jesus Christ. Okay, this is not what it's supposed to be. Wait a sec. Now let's see. Why is it doing this? What the fuck? I'm really, really sorry about this. Is it because it's this room? I swear it wasn't doing this the last time. I swear to God. It was not doing this last time. I'm not even going the right way, I already know that. Okay, this is pissing me off. Why is it so slow? I don't get it.
It's not supposed to be doing this. Okay, let's, I guess, YOLO. My god, this looks like shite. I have no idea what it looks like on stream. I gotta fix this. What the fuck is going on? It was literally working last week. I swear. Okay, this is even worse. I am. Oh my god, I'm so sorry about what is going on. I don't know what the fuck's wrong. It was literally not doing this. Fuck is it that's draining power? Thank you.
I guess this should work. But a chat is... Oh my god, wait a sec. Oh my god. I hate this so badly. Okay, I have no idea what chat says. I'm gonna check. I'm so sorry about this. Jalinas. Därför att jag tänkte om någon skulle komma och kolla så skulle det vara kul om de fattar vad jag sa. Okay, let's go. What the fuck? Varför är... Dude. Alltså, my god. Det, jag lovar dig, det är så jävla AIDS det här. Vad fan? Är det som gör att det går så jävla segt? Jag fucking lovar, det var inte så här. Det stavas med 2G och jag vet. Det laggar åt mig också. Jag har, alltså min dator är cancer för det här. Men jag vet inte varför. I min lower compatibility. Ös. Nu då, hur ser det ut? Hey Sora. You sure we haven't met before? Kul, kul, det här är dubbelfart. Men nu är det liksom det är dubbelfart, men det går så segt så. Fuck it, jag skippar cutscene. Kolla, kolla. Jag vet inte varför det går så fort. Jag tänkte att det behövs. Liksom dubbelfart. Jag menar, det här är ju löjligt segt. There goes our ride. Det här funkar väl ändå, typ. Säger jag så händer det här. Ah, ja. Ah, det funkar. Det är bara det här. Nej, inte ens det här. Men här. Hör du? Jag har ingen aning varför det går så segt. Jag lovar, det gjorde inte det. Jag vet inte om jag borde starta om datorn, men jag orkar inte starta om datorn. Okej, jag tror att det är CPUn börjar dö.
står någon mupp här vid dörren. Jag vet inte hur det här kommer gå, för det här är ju level 1 run, så det är liksom... jag får inga abilities, jag vet inte om jag har once more. Jag måste kolla det. I sent some of my lackeys inside to see if the master in his here towers is big and tough as they say. Oh, can word is he's a real powerful sorcerer, which would make him the perfect bodyguard for me. See, it don't matter how tough he is. Once he's a heartless, he'll do as I say. That's right. They're those things that come out of the darkness in folks' hearts. Why, with all those heartless at her side, my dear friend Maleficent is gonna conquer everything. And since I got me a debt to pay, I'm going round to a bunch of different worlds and building an army of heartless, special for her. Oh, why am I talking to you pipsqueaks anyway? Go on, Scram, I'm behind schedule as it is. You ought to find something nicer to do. Oh, says who? Huh? It's you! Pete? What are you two Nimrods doing here? What are you doing here? You know him? We sure do. Pete's been causing trouble for ages. Det här är ju så fort som det ska gå. He went to another dimension a long time ago. I wonder how he escaped. Det är lite fusk. You wanna know how, eh? Well, Maleficent busted me out, that's how. And now your world, no, all the worlds are gonna belong to yours truly. Cause Maleficent's gonna help me conquer them. Maleficent, huh? Oh, what are you laughing at? Why, Maleficent's power is so great that... She's toast. Huh? Sorry, but Maleficent can't help you now. What do you mean? You! So you're the ones that did it. Well, we might have had something to do with it. Heartless squad. Nej, det är en typ quad-core har jag för mig. Eller så en dual-core, jag vet inte. Ah, ja, skitsamma. Det går bra ändå. Oh my god! Just wait. Nobody, and I do mean nobody, messes with the Mighty Pete. So, Mighty Pete, who lives in this tower anyway? Oh, you don't know, eh? Well, it's old Yen Sid. Of course, he's probably a heartless by now. Master Yen Sid lives here? Rolig sak. Yen Sid is the king's teacher. Wow, sounds powerful. No shit. Jätte jävla. Ägt. I Birth by Sleep som utspelar sig tidigare än där. Jag är så van vid Dodge Roll. I Birth by Sleep som utspelar sig tidigare än historiemässigt. Än det här. Så. Då är. De här två mögen. I det här tornet. När Yen Sid är här. Så att. Och de bara liksom nu bara. Va? Han bor här. Så att de har ju liksom. Birth by Sleep har gjort efter det här. Så att storyn är helt jävla efterbliven. Ha!
alltså storyn är ju bra allt som allt, men de har fuckat upp allting. Därför man bara, vänta, det är ju rätt så, men så egentligen så är det fel. Kul, tittar uppåt så ser man, där är en och den man går på är en också. Det är något mongoliderum här. Jag tänkte att det här skulle vara en typ midnatts livestream, men skiter i det. Jag kör så länge som det går. Tills nästa save point, tills jag får nya kläder, den här muppen. Du ska bygga en dator så du får låna det som du har nu. Det behövs nog inte. Jag tror, alltså den här har stått igång hela dagen. Jag vet inte, jag antar att det är det eller något. Jo, jag har finishing plus. Jag har inte once more, så jag är ganska så körd. Jag kommer inte få second chance heller, så då är jag ännu mer körd. Jag kommer få combo master, vilket är bra. Så jag är inte helt jävla mögad. Grejen är, om en mupp står och slår på dig som fan hela tiden, och då tar du ju skada hela tiden. Har du då once more, det betyder att om du blir skadad hela tiden i den kombon så får du automatiskt ett HP kvar hur mycket skada de än gör på dig. Och second chance gör att om någon slår, när du har, om du har 2 HP eller mer, det gäller också för once more. Om du har 2 HP eller mer och någon slår och spör på dig, och de gör mer skada än du har liv kvar, då så, om du har second chance, så får du ett HP kvar. Om det är sådana en slag. Så det är jättepraktiskt. Du ser att om jag trycker en gång och jag träffar, då kan jag fortsätta slå. Men om jag bara slår en gång, då får jag inte fortsätta att slå. Men om jag då har combo master, vilket jag får väldigt, väldigt långt efter jag har gjort färdigt allting. Alltså väldigt långt framåt i spelet. Då combo master gör att, ja, den gör att du kan fortsätta slå hela tiden. Du kan slå på ingenting. So, the worlds aren't at peace after all? Nope.
Master Woodshed! Excellent honor! Hey there! Show some respect! So, you are Sora. Now then, have you seen the king yet? Yes, we did, Master. But we didn't get a chance to talk to him. Yes, the king has been quite busy of late. Therefore, it would seem that the task of instructing you three falls upon my shoulders. You have a perilous journey ahead of you. You must be well prepared. Jensid, om du tar Jensid baklänges. We have to go on another quest? I was looking forward to finding my friend Riku, so we could go back to the islands. Yes, I know. However, everything in your journey, Sora, is connected. Whether you will find your way home to the islands, whether you will return alone or with your friend, and whether or not the islands will still be there. And the key that connects them all is you, Sora. I'm the key? Yeah, soon. Fush. Chosen wielder of the Keyblade. You are the key that will open the door to light. Adam Book. This book contains valuable knowledge you will need for your journey. Study it carefully. Nej tack. Once you have finished, we will speak of the enemies you will surely confront. Jag har aldrig läst igenom den här boken och jag har klarat mig väldigt bra ändå. Kan ändå se vad det är här. Det står inte så mycket. Kan det här säga en point? Jag skiter i det där att få nya kläder, för det ska man se i en cutscene som är 60 fps typ. Jag antar att datorn har varit igång så länge så den orkar inte att göra det den ska. Ja, det får nog räcka. Jag antar, vad tycker du om det jag gjorde på med hur streamen ser ut? Ja, jag ska ändå lägga ner där. Ja. Nice, tack. Ja, jag ska ändå ditcha det, så får ha det så bra. Ses.